Je traite femme, matetvo A, eller matetvo B, SIVUX, 2408. Sveriges BNP, bruttonationalprodukt, uppgick till 3,495 gånger 10 upphöjt till 12 kronor år 2011. Vi skulle skriva den talet utan potenser. Det betyder att vi ska flytta kammatecken 12 gånger. Därför är det upphöjt till 12, så ska vi titta. 3, 4, 9, 5. Och då har vi flyttat redan 3 gånger då. Kvar är 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kronor. Och B. Hur många miljarder kronor var vi NP år 2011? Som ni tittar här nu, vi har... Så har vi miljoner här nu. Det betyder allting här är miljarder. Så vi har 3495 miljarder. Miljarder kronor. Kom ihåg att 10 upphöjt till 9 är en miljard. Så.